Vi har kommit till grupp F. Dödens grupp, gubbar! Adam, jajamensan. Sargon. Mm. Vad säger vi om den här gruppen? Hur kunde det ens lotta så här? Frankrike, Tyskland, Portugal och stackars Ungern i samma grupp. Ja, det blir en det blir ju EMs underhållning här i inledningsvis. Det går ju inte att säga någonting annat om framförallt då, eftersom att Frankrike och Portugal spelade ju denna sjuka finalen förra året. Eller förra året var det inte, 2016 var det. Mm. När Portugal då, efter att ha, jag tror de var vann de en match efter full tid under hela EM, tror jag det var. Ja. Mm. Mot Wales i semin, eller om det var i kvarten, jag kommer inte riktigt ihåg. Och sen var det ju bara kryss, förlängning och straffvinster hela vägen. Ja. Ja. 2-0 i semin var det precis. Ja, precis. Semin där var enda matchen man vann. Och man hade en sanslös lottning hela vägen, Portugal. Det var, kändes lite som Grekland när de vann i. De vann med ett bra lag, men man spelade ju inte bra. Och så var det ju då upplagt för den här franska segern i finalen. Frankrike hade varit otroligt bra hela vägen. Men så gör den här Eder 1-0 i 117 minuten. Världens mest utskrattade fotbollsspelare. Och en Ronaldo som blev utbytt, tror jag, relativt tidigt. Ja, han skadade ju sig. Gjorde han ju. Så det var ju en helt bizarr final. Och nu är vi då tillbaka här 5 år senare. Med nya lag och nya uppställningar. Och återigen får man väl säga att Frankrike ser fantastiskt ut på pappret. Innan man ger sig in i turneringen. Jag tycker inte att det är konstigt i alla fall att man är favoriter att vinna faktiskt. Det här laget är makalöst. Ett par grejer om det här. För först att göra det lite hård mot Portugal 2016 där. Absolut. Nej. Lottningsmässigt så hade de ett riktigt bra Schweiz. Ett riktigt Polen var faktiskt också kanske den bästa generationen de har haft på många år. Och sen hade de väl förlåt, men Schweiz hade riktigt bra Kroatien hade de ju riktigt bra. Och sen ett riktigt bra Polen. Ännu en rolig grej, Adam, är ju att bortsett från bara finalen så var ju faktiskt Ungern med i Portugals grupp då. Ja, den här precis. CSB-matchen. Ja, helt galen sista match där var det ju. Men återigen tycker jag Bengt blir lite gnällig. Vad då Polen? Man ska för fan slå ett bättre lag än Polen för att vinna EM. Nej, i åttondelsfinal var ju det. Och sen så fick de en lätt semifinal får vi väl säga. Men Wales slog ju faktiskt Belgien exakt. Också. Så att de hade absolut en... Men sen hade Frankrike i finalen, de hade en hyfsat lätt. Men det var inte så jättelätt. Men de gjorde ju kanske inte... Jag imponerade inte så mycket, men extremt stabilt. Nu har de tagit med sig den stabiliteten och har en helt annan... Edge, som man säger det. De har brutala ut nu lagmässigt. Ja, och även det håller jag med prestationsmässigt så har de gjort väldigt, väldigt bra de senaste åren. Men det är lite kul. Det är alltså de tre senaste mästarna i stora turneringar, VM och EM, så är Frankrike, Tyskland och Portugal. Är inte det helt galet att de kommer i samma grupp? Bara den grejen. Verkligen. Ja, men jag får flika in lite frilottning, här och lyssna på er. Och man kan ju liksom berömma lag på olika sätt och Frankrike. Och det är precis som du säger, Adam, att Frankrike är. Men jag tror nyckeln i de här mästerskapen, det är i slutändan kollektivet. Hur man får till det. Liksom. För att Frankrike har vi också sett nu sista året skulle jag vilja säga när de... Alltså ibland kan det vara helt åt helvete liksom. Alltså hur de resultatmässigt och prestationsmässigt. Jag tror om jag inte misstar mig att hemma mot Finland förlorar de 1-0 va? Alltså det är skitsamma menar jag om det har en stor betydelse eller om det är en träningsmatch, landskamp. Alltså sådana här grejer är inte bra för så att säga... Att när sånt sker, liksom, då är det något som inte stämmer ofta. Det kan vara allt med, från... men du måste ju ändå tänka på att det här laget vann VM i princip. Det är några tweaks här och där. Men det är fortfarande ett lag som är relativt ihopspelat. Ja, alltså, och det här mittfältet här liksom med Pogba som alltid är grym i landslaget när det väl drar ihop sig. Och så har de Kanté jämte och framåt är det Benzema. Det är Mbappe, det är Ben Yedder på bänken möjligtvis. Han är också snorbra. Griezmann brukar vara fantastisk i landslaget.
Och bakåt har de liksom... Giroud får du, måste du ju nämna. Ja, men han kommer ju inte starta, det vet man ju. Nej, det kommer han inte. Men han är ju, det är klart, Benzema i det här. Ja, Benzema. Ja, det nämnde jag. Ja, så att jag menar, de har ju... Alltså, framåt har de ju två av kanske världens, i alla fall fem bästa anfallare. I Benzema och Mbappé. Kanske topp tre till och med på de två. Och sen då, okej, bakåt. Men då har de ändå Kimpembe som jag tycker gör det väldigt bra i PSG. De har Lucas Hernandez som... Han är väl, han har väl varit snudd på bästa ytterbacken i världen i år, eller på att säga. Alltså lite bakåt år. Finns det nästan inget lag som är vassare, känns som. Jag tycker att det i så fall kan man ju jämföra med de absolut bästa lagen, så är det kanske lite det här kreativa anfallsspelet som Pogba någonstans ska leda. Det är väl det som kan vara problemet. Men bakåt med, och även då med våran allas våran gossebjörn Kanté som är som en sköld framför den här liksom. Hur fan ska det gå att göra mål på dem, känns det som ibland. Så att, ja. Och han är ju bättre än han någonsin har varit, Kanté. Jag skulle säga att han är bättre än han någonsin har varit just nu. Men vad påverkar det till exempel då, just den här sån här grejen som det har vi faktiskt inte snackat om. Kan vi göra lite våra summeringsvideo som vi tänkte vi skulle göra, också släppa en liten summering av alla lite långtidsspel och så vidare. Men vad påverkar det egentligen med att ha spelat hela vägen in Champions League, jättetuffa ligor och har egentligen bara ett par veckors vila innan det här. Det är ju andra lag som kanske har andra spelare i andra lag som inte har gått lika bra i Europa och inte har lika viktiga ligamatcher. Kommer det påverka att vara lite sliten? Kanté till exempel. Ja, just med han tror jag inte det. Dels för att han är en maskin som han är, men sen är han ju, man vet ju att han är ju inte gubben som har druckit liksom Fernet här i en vecka nu. och liksom bara levt liksom det glada livet. Han har ju liksom chillat paj, käkat god mat och varit i kyrkan eller något sånt där. Det är ju det han gör. Så nej. Nej, jag håller inte med heller där, utan jag tror att rent så är det är klart de som har haft skavanker och är slitna, många är ju avskrivna också på grund av skador och så vidare, men de flesta som deltar, alltså tittar du på slutspurten i säsongen, ta till exempel, nu är inte han i den här gruppen, men ta en kille som Grealish, han har ju medvetet förberett sig för EM genom att trappa ner när Villa hade kontraktet och allt klart liksom. Det är ju inte att han skulle säkert kunna spela flera matcher än vad han gjorde, men han med flera andra de matchar inför EM, de vill känna att de är sitt bästa S inför EM. Jag tror det är mycket sånt snack i korridorerna liksom, den typen av förberedelser, kanske inte liksom riktigt de här lagen som har extremt viktiga matcher att spela då, men så att jag tror att lagen rent sportsligt är sitt bästa S liksom. Och det som är intressant med den här gruppen, det är ju att jag skulle vilja säga att alla tre lagen ändå är klara för att gå vidare. Ja, du menar att Ungern är så pass stora så det blir noll poäng där, eller? Ja, men alltså det utan tvivel. Alltså det finns ju även en reservplan om Ungern skulle knipa någon poäng, men då blir det ju liksom, då måste de vinna en match bredvid det, och det är ju tuffare, men jag menar, de har goda chanser alla tre att gå vidare, bara tre poäng plus bör räcka liksom till avancemang, man brukar säga när fyra treor går vidare utav sex möjliga. Absolut. Vad tror ni om ett sånt enkelt långtidsspel som att Ungern slutar sist till 1,30 lite drygt, 1,35 här på Unibet? Är det någonting man kan kolla på? Jaha, den fanns alltså, det var den jag frågade om. Den finns 1,30 gör den. 1,35. Ja, jag blir nästan lite rädd alltså. Kan man spela den till 1,35? Alltså tittar man på det ungerska laget så är ju de ljusår efter de andra tre. Det är ju inget att snacka om. Deras främsta spelare, den här Dominik Szoboszlai eller hur man uttalar det, han är ju dessutom osäker, tror jag, till spelarna har varit skadad länge. Så att det ska ju inte gå att de gör någonting. Gulashi. Ja, de har Gulashi i kassen. Det är deras näst starkaste namn i princip. Så att
Sen är det ju nästan bara inhemska spelare med något utstick i turkiska och tyska ligan. Men jag kan väl inte se ett scenario där de slutar annat än sist, om jag ska vara ärlig. Alltså. Ja, jag tycker den är helt sjuk. 1,35 säger du. Ja, men jag har du menar att det är bjudodds? Men jag tycker det är högt alltså. Ja. Jag tycker det är riktigt alltså. Ja, men det är just den grejen att det räcker med att de vinner de en match så kommer de inte sist liksom. Så är det ju. Nej. Vinner de en match så kommer de inte sist. Nej, men så är det. De har ändå tre chanser i superskrälla, menar jag. Nej, men jag menar även om de vinner en match så kan de fortfarande komma sist. Ja, det finns alltså, faktiskt. Alltså säg så här, skräller de mot Frankrike? Ja. Alltså jag menar, jag förstår inte hur det ska gå till liksom. Nej, jag håller med dig. Jag tror också det är otur med den här gruppen, men Ungern, det är ändå smygkul att se. Jag tror att ni är lite hårda mot Ungern överlag. Alltså det är mycket motjobb från Bengan här de senaste avsnitten. Men då ska jag tala om för er, Bengan, att Ungern kom alltså 4 av 5 lag i EM-kvalet. Ja. Över sig hade de Slovakien, Wales, Kroatien. Kroatien är bra, men Wales, Slovakien, att man förlorar mot dem över så många matcher är inte bra. Alltså de kom 4 av 5 lag och ändå i EM. Vad är det för jävla upplägg detta? Ja, men de grindar ju Nations League. Vad menar du? Lägg ner. Alltså. De ska inte ens vara i EM, inser jag nu. Nej, de kommer sist. Det kan vi skriva ner. Och de vann ju där mot turkarna till exempel. Ni har hyllat turkarna. Snackar om turkarna. Slakta turkarna i Nations League. Ja. Så... Och Island, där hyllade Island. Ja, men du hörde ju själv. Serbien slog dem på bortaplan. Ja, de tog sig vidare från en Kalle Anka-turnering in i ett EM. Det är ju systemet det är fel på. Det är ju... Precis. Ja, men det är egentligen alltså. Inte... Det handlar inte om att det är fel, utan de gör ju det här medvetet för att Kalle Anka-lagen... Alltså nationerna ska få drömma, få delta. Och det är ju, tycker jag, mästerskapskulturen har ju varit så liksom. Mm. Både i VM och EM att man... Du vet, Jamaica och sådana här. Alltså det ingår ju lite att ha kanske någon nation som får leva sin dröm liksom. Alltså det är ju fotbollens liksom gemenskap, liksom stugans gemenskap, är ni med? Det är lite... Men Bengan är lite så här nu. Han sa här i början, va? Att den här gruppen, det sa du själv här, va? Det är alltså världsmästare, EM-mästare, världsmästare. Det är för fan inte Turkiet. Nej, alltså, men jag håller med 100% om att det blir ju, alltså det kommer väl komma sist säkert. Och det kan vara jag vet att du håller med. Jag vill bara säga att men jag det tycker som lite synd om Ungern här, för att Ungern har ju faktiskt, jämfört med andra grupperna så har de ju, hade de, alltså om man skulle värdera laget gentemot andra lag som är i klassen under de bästa, och då inkluderar vi kanske Wales, ja men Slovakien, Finland, Nordmakedonien och så vidare och så vidare. Det finns ganska många lag som har varit sämre. Tjeckien har inte varit bra, de kanske är lite bättre, men de har blivit slaktade nyligen. Och det finns ett gäng med lag som är i samma kategori, och Ungern skulle kunna överraska i en annan grupp och gå vidare från gruppen i alla fall. Men här är det ju väldigt tufft liksom. Ja, det är väl rättvist, för de skulle ju inte vara där. Alltså det är ju att när jag känner att 1,35 borde vara 1,15. Och du tuggar så här, då blir ju till och med jag orolig, för då fattar jag att ditt snack gör ju att ja, det borde nog inte vara 1,35, det borde vara 1,47 kanske. Ja, jag har inte liksom, när jag vill ha 1,15, då blir det ju inte bra, va? Nej, vi får räkna på det här helt noggrant exakt det här hur det ska se ut, men jag tycker att jag håller med er 100% om att det, jag gillar ju alla de här lagen i den här gruppen. Och vi har ju knappt nämnt Tyskland i det här. Nej, väldigt spännande lag. Som har 3 hemmamatcher i München. Mm. Och det är ju Tyskland som är på något sätt, det är en lite ny generation här nu. Mm. Med ja, en trippel Chelsea och unga killar, ganska unga killar överlag, men också liksom uppmixat då med en Gundogan och en Müller och en Goretzka och en Kimmich, så att för en gångs skull så har man nästan de har hamnat lite vid sidan av Tyskland i uppsnacket, känner jag. Alla snackar Frankrike och sådär och så,
men det här tyska laget är ju jättefint på pappret. Jag håller ju Tyskland som ett sämre lag än både Frankrike och Portugal. Ja, jag gjorde det först med, men nu vet jag inte om jag gör det längre. Jag gör det. Jag tycker att de har den här toppen, absolut. Men den lägsta nivå de har, om Frankrike spelar så dåligt de bara kan, så är Frankrike fortfarande jäkligt svåra att ha att göra med. Likaså Portugal med den struktur de har när de ligger med sitt jäkla speciella spel från EM då för några år sedan. Och det man känner igen dem i mycket, men med bättre spelare nu. Medan Tysklands lägsta nivå, den är ta med fan High Chaparral. Alltså när de sjunker ner till den nivån, då är det ett mediokert lag alltså. Vi såg ju dem i tre matcher här i Sule. Vad är det för gubbe, den här Sule? Nej, det är ju backlinjen som är den stora frågan. Vem fan plockar in den gubben till elitfotbollen? Alltså, han är ju för fan, springer ju som ett ånglok för fan när de här snabba löparna kommer. Vi såg dem i tre matcher i Nations League och så vidare. Och det var ju två stycken tveksamma insatser mot Schweiz, måste man ändå säga. Där Schweiz var, tyckte jag, bättre laget i kanske bägge matcherna. Och sen den här totala kaosmatchen där de, jag vet inte vad som hände, för det var ju från start till mål 90 minuter mot Spanien, där det sprang 11 förvirrade gubbar på plan i Tyskland liksom. 6-0 slutade den, och det var bland det sjukaste man sett från start alltså. Sen så har de ju ryckt upp sig nu och gjort lite bättre insatser. Precis nu, om man säger, de förlorade faktiskt på Nordmakedonien i VM-kvalet, vilket också är helt sinnessjukt. Men efter det så har de väl gjort, var de väl hyfsade nu i juni mot Danmark, gjorde en bra, hyfsat bra match i alla fall, även om det slutade 1-1, och sen så slaktade de Lettland. Så det är lite svårt att se det, men det är tre hemmamatcher. Och det jag ville nämna med Ungern också, Ungern har ju faktiskt två hemmamatcher, spelat i Budapest deras två matcher i övriga matcher då. Så att den grejen gör ju att det blir, Ungern helt enkelt. Jag bara nämner om att jag tror inte de kommer skrälla kanske, men det är ju inte liksom att totalt bara kasta bort dem och säga att det ska vara 1-0-1 på att de inte går vidare i gruppen. Nej, jag tycker inte det. Nej, men jag säger inte mer. Jag har ett annat spel dock, om vi ska komma till lite spelidéer, som jag när det kom ut tänkte nu hör jag av mig till banken och revisorerna, för här ska det smällas in bomber så att säga. Men sen har jag sugit lite på karamellen och jag tror tyvärr inte att det blir ett så hårt bett, utan jag landar i ett vanligt medelbett här ändå. Men ni hittar detta på head to head bästa slutplacering, och jag vet inte vad ni tycker om detta. Nu är det så att när vi gick igenom grupp A så sågade jag Italien ganska mycket. Jag tycker inte att de känns som att de är så bra som man kan känna, och ni tjatar emot lite, men mitt spel jag pratar om här kommer vara Frankrike bättre slutpassering än Italien, 1-80, och jag tycker att oddset är högt, jag tycker verkligen det. Jag vet att Italien har en lätt grupp och jag vet att Frankrike har en svår grupp, men Frankrike är trots sin grupp favoriter att vinna hela EM på oddsen. Det är definitivt inte Italien. Jag tycker att Frankrike har ett bättre lag på nästan varje position. Och jag skulle inte bli alls förvånad om Frankrike står där i en final. Och minst en semifinal. Jag tror inte att Italien når dit. Punkt slut. Italien har ett kul lag, men det är inget sånt lag som Frankrike bjuder på. Och att man får då 1-80 på Frankrike och tar sig längre, eller att det voidar i samma, om de slutar på samma då. Jag tycker att det är ett jättebra odds. Så får ni väl säga vad ni tycker. Om det. Men jag kommer spela det vad ni än säger alltså. Ja, det låter ju faktiskt ganska, ganska intressant. Det är ju så att Italien spelar, har ju, det är hemmaplansfördelen då i sådana fall. Så, som vi kan liksom dra in där. Och de kommer inte spela någon match, men förlåt, Italien kommer inte spela någon match i slutspelet på hemmaplan heller. Så att tar de bara så i gruppen, så ska det vara lika då liksom ungefär. Kanske lite lättare lottning gruppmässigt. Alltså det är klart att det inte, det är klart att det spelet är en 80, sa du va? Ja. Det finns en liten
som utgör ett problem lite problem för det här spelet. Frankrike kan slå alla lag, de kan slakta allt oavsett vem som är på andra sidan. Men det är ju lite det här med lottningen då, och Frankrike chansen att komma tvåa i gruppen är ändå ganska, alltså att komma tvåa i gruppen, det kan Frankrike göra, det är ganska hög sannolikhet att de skulle kunna komma tvåa i gruppen och gå vidare som tvåa. Mm. Och då är det England i åttondelen. Alltså en sån situation är ju inte kul om man har det här spelet. Nej, men alltså oddset är väl byggt på att de har en förväntad tuff lottning, för att annars byta de här grupperna så att Italien är i den gruppen och Frankrike i Italiens grupp, då är det väl typ 1-20 på Frankrike liksom. Så att jag fattar att det är en tuff lottning. Men alltså Italien har ett fint lag, de har det. De har ett stabilt kul lag över pappret, men jag håller ändå Frankrike så många högre nivåer. Jag anser att Frankrikes chans att ta sig till en semi, trots lottningen, är högre än Italien. Och jag blev jätteförvånad när jag såg nästan jämna odds på att Frankrike och Italien är det här. För att jag håller Frankrikes lottning till trots de som troligaste vinnarna i turneringen. Och då kan jag inte blunda för detta. Magi. Fortsätt, så avslutar vi. Nej, det var inget mer. Jag ville bara säga till Genten att han får sätta sig ner lite. Snacka lottning och sätta sig ner liksom. Frankrike är för bra. Vi gör så att vi släpper även ett summeringsmagasin med våra långtidsspel inför EM, och sen så kommer vi köra våran första stream till EM nu på fredag inför premiären. Vi börjar tidigt. Giganten har tvingat oss att gå upp liksom och köra 3 timmar innan. Vi börjar innan alla tv-kanaler, allting. 3 timmar innan premiären ska vi börja sända. Ja, det är klart. Det är klart. Vi gör som de gör i mästerskapen, du vet, i OS. Det är så här ceremoni, man går in och du vet, vi måste liksom... Ja, och då kanske våran egna EM-låt presenteras i samband med EM också. Det får vi se, eller i premiären, det får vi se. Så att, nej, vi kommer sända då, och då kommer vi fortsätta gå igenom långtidsspel och även korttidsspel och så vidare. Det kommer bli grymt, fasen. Häng med oss på Twitch. Och unibet.se. Ha det gött allihopa. Ha det gött. Hej.